Mina damer och herrar, vi är tillbaka med Oskar och Gabriel. Nu är det säsong 22-23 och ni ska få era nya klubbor. Hur tänker ni när ni, alltså med era klubbor? Ja, jag tycker balansen är viktig i klubban. Att det inte ska vara tyngre ner, alltså ner till. Sen får jag gärna vara snygg också. Och sen tänker jag mest på bladet och lindarna. Alltså ja, det är det jag tänker på mest. Att det ska vara det här rosa magenta. Och sen det här vita, X-Pro Grip. Och vad säger du, Gabriel? Jag säger väl lite samma sak. Utseendet är ganska viktigt. Men samtidigt så är det inte utseendet du spelar med. Utan det är ju materialet också. Så ska det vara skönt. Ganska lätt skaft. Ganska hyfsat hårt ändå. Och sen ja, har vi blivit förtjust i det här rosa bladet. Alltså nu har vi ju några av klubborna som ligger där framför oss. De är svarta och de är vita. Spontan känsla på det. Utseendemässigt nu bara. Den vita är ju snyggare, tycker jag. Men den svarta, det är ju den här fast den nya modellen. Ja. Så jag får ju se vad jag väljer alltså. Ja, okej. Okay. Jag tar den svarta och så tar jag den vita. Eller han väljer den vita och jag väljer den här. Den här är snygg alltså. Vilken är den vita klubban som Gabriel ska ha? Är det den eller vilken var det? Ja. Vad är det för någon? Powerlight Arrow. Mm. Det är magenta bra såklart. Ja. Men ska vi börja med dig då, Gabriel? Jag såg på din andra klubba att du inte har skruvar. Nej. Mattris som man är så tycker jag det sitter i huvudet. Så jag har bestämt mig för att köra utan, då måste jag köra utan. Ja. Sen om jag kör med skruvar då känns det som att det är extra vikt på bladet och så vidare. Sen när man byter blad så ofta som jag gör så är det ganska skönt att ha bättre tejp, då går det fort också. Bara värma och sätta på. Har vi någon tejp? Först för tejp. Har vi någon tejp? Vit. Som coachtejp eller? Ja, coachtejp. Tejp. Coachtejp, världens mest underskattade innebandyprodukt. Nu får vi se hur du gör detta då, Gabriel. Hur mycket tejp tar du? Nej, men jag brukar köra ett varv, annars brukar det bli lite för tungt tycker jag. Så det är bara dra det så att sitter åt. Det spelar inte jättemycket roll om det blir lite guppigt och vågigt för att du viker ändå in allt här. Och bladet ska ändå sitta på så det spelar inte jättemycket roll. Något sånt där. Mm. Vad tänker vi på när man ska få på den så här? Det måste gå hela vägen. Annars så glappar det lätt under matchen. Hur noga är du på att dekalen hamnar exakt rätt? Inte jättenoga. Alltså, nej, inte noga alls faktiskt. Alltså, det är bara på med bladet, men så hyfsat rakt text som möjligt. Hur lång klubba spelar du med? 100 kör jag med. Och hur lång är du? Jag är väl 1,67. Nej, jättefel. Ta om, time. Nej, men jag är 1,87. Är jag. 1,87? Ja. Egentligen ska man låta det svalna lite också, men jag tänker att vi värmer på direkt. Nu när det är varmt så är det bara vinkla så som man vill ha det. Och vad tänker du med din hook? Jag såg du är ganska mycket, liksom, jag ska inte säga att du är sorrokille, men du är duktig med toppen. Jo, men det är ganska roligt att leka med toppen när man håller på att vinkla. Så då är det bara dra på en liten krok här fram så bollen ligger still. Det hjälper också när man skjuter dragskott. Jag skjuter ganska mycket dragskott också. Så. Mm. Sen är det bara, alltså klacken låter jag vara. Jag tycker den är ganska perfekt som den är. För där vill man behandla bollen. Alltså slå passningar och sånt. Så. En liten krok där fram. Något sånt. Hur mycket jobbar du med ditt blad under tiden du spelar? Väldigt mycket. Väldigt mycket. Om man missar så är det ju oftast bladets fel. Jo, men det vet ju alla. Ja, det är det. Så då är det ju bara bättre vinkla om eller vinkla upp. Ofta så vinklar jag upp under match. Ju mer tiden går. Jag har ju spelat in en tidigare film, du och jag finns här uppe i hörnet. Och där berättade du att du byter blad ganska ofta. Att du det lät på dig i den filmen som att du hellre spelar med ett gammalt blad än med ett nytt blad. Ja, precis. Jag tycker om du har spelat in ett blad så då kan det vara hur slitet som helst. Alltså då är det bara att spela. Mm. Sen när det blir för tunt här nere, då måste du byta eftersom då tappar du kraft i skott och så vidare, men
Ja, jag brukar oftast byta runt lite, hitta känslan i det banan jag tycker är skönt. Får kolla. Vad tycker du? Ja, det börjar ge sig. Ja, nu ser den färdig ut. Känns som att den här behöver kyla sig ganska mycket innan du kan skjuta speed shooting. Ja, precis. Jag brukar ta lite kallt vatten på det bara. Ja. Jag brukar inte kyla ner bladet om jag värmer innan match. Nej, det gör inte det? Nej. Då fastnar ju bollen här liksom. Du vill liksom hellre att det ska vara lite... Ja, lite mjukt så att det spelas in snabbare. Mm. Men du är lite old school. Varför kör du inte PP-plast istället för PE? Jag tycker de har hittat en ganska bra balans i hårdhet med det här. För här får du ju både tekniken och alltså kraften i skotten. Mm. Så de har hittat en ganska bra balans i det här. Sen så tycker jag den mjuka plasten blir lite för mjuk alltså när man ska skjuta och så vidare. Sen är det svårt att vinkla också tycker jag. Ja, särskilt när man... Jag kan bara tänka mig, du jobbar ju verkligen med ditt blad hela tiden. Och då är det klart inte så kul att ha PP-plast och bli tvungen att värma i båset hela tiden. Sitta med en värmepistol och värma hela tiden. Precis. Men du, speed shooting var 5 skott tänker jag. Du är ju dragskottkille. Ja. Men om du hårdaste? Var... Ja, slagskott. Det blir slagskott? Ja. Men då gör vi så här, vi får bonus, för jag är nyfiken på Gabriel Kornens dragskott också. Så därför kör vi en video. 5 skott, får du skjuta hur du vill. Slagskott om man drar. Sen måste vi göra en video när du skjuter 5 stycken dragskott också. Okej? Okay? Ja. Har du kräm i armarna eller? Ja. Bra. Där har vi sträcket. 15 fot ifrån mätaren. Tips, Gabriel, är att skjuta så nära mätar med en som möjligt. 5 stycken slagskott. Jag kommer inte ihåg vad rekordet är, men det är någonstans 190. Ja, det blir svårt att slå tror jag. Kom igen nu. Det var min första över 200. Okej. Okay. Då kör vi. Lycka till. 176. Mm. Hur var den träffen? Sådär. Ja, för det kändes inte som att det var årets träff direkt. Nej, jag prickade framme. Men jävlar, 176, det är du rätt nöjd med det? Ja, kanske. Jag vet, jag är ganska... Jag vet inte hur hårt jag skjuter. Ja, du skjuter 176 i alla fall. Än så länge. Ja. Nu är det dåligt. Vad har vi, 3 skott eller? Ja, 3 skott. Kom igen. Sista försöket. Du har 180 i dig. 176 km i timmen. Mm. Jag hade varit skitnöjd. Ja, jag vet inte. Det var länge sedan jag sköt så jag vet inte. Nej, jag tycker det var jättebra med helt ny klubba. 176 med helt ny klubba. Ja. Jag tror att vi alla är sugna på att se dig skjuta dragare. Men det kan vi inte göra nu, tyvärr. Utan det kommer vi göra imorgon. Vi ses då.